Hejsan och välkomna tillbaka till min kanal Jocelyn Doppelser här. Hej allihopa och god middag. Ni tror kanske att det är morgon idag, men det är den inte, utan inte. Okej, jag tycker vi kör igång lite med Nelly. Okej, jag har redan öppnat påsarna. Har jag gjort. För att jag kunde inte vänta. Jag är sån. Jag måste se mig en gång. Och så vi öppnar en jättefint väska. Det här är The Chain Mail Bag. Och det här är en guldfärg. Jag älskar guld. Som ni ser här. Den är så fin. Den här kostade ju runt egentligen 500, men jag fick köpa den halva priset. Jag har väntat på den här så pass länge. Ni kan öppna den så ser ni hur den ser ut här inne. Så här ser den ut så. Alltså det är en sån här liten, den här är en liten lätt inuti. Det här är en karton. Så här. Jättefint. Så om jag ska pröva den så ser den ut så här. Så. Den här kan man ju liksom använda när man ska kanske behöver kunna gå ut och ha en jättefin klänning på sig. Sådär. Och herregud, så här. Så den är superfint. Jag älskar den. Jag älskar den. Jag har väntat på den här nästan. Jag vet inte om det är ett år eller mer. Så. Och jag älskar Nelly. Okej. Så nästa är den här super jättelena Biancas klänning. Det står Bianca i alla fall. Bianca, ja. Så. Vänta. Och jag älskar Bianca. Och den är den ut så. Jag älskar beige. Älskar beige. Det är jag. Så vi byter och prövar. Så här. Nu har jag fått testa in den här klänningen. Jag vet inte att ni kan få se allt. Så ser den ut. Super. Toppen. Den här gör jag till 10 på dig. Det finns också en svart på den här. Och jag tror jag har köpt den för 349. Men det är egentligen lite mer härligt på sin pris. Så älskar den. Går vi på nästa. Så, och nästa klänning är i den här tigerluckan eller det går att kalla zebra looking klänning. Det här super snyggt med en sån här och lite knut här och så, och sen visar det ut med magen. Den är ju super snygg, så måste vi se här. Så, då har vi den andra klänningen. Så den här känns jättebra och den här är min stil. Och så. Jag tror den ligger också på runt 500, men har jag köpt den för 349. Superbra pris. Så går vi på nästa. Nästa klänning är, det är Sequins Sports Cup Gown. Alltså, de här klänningen vi egentligen ha på seminariet. Vi hade det här med Mercury och så, men han inte komma posten. Så, tyvärr, får vi ta den annan dag.
Den här är superfint. Oh gud, den är superfin. Jag har bara köpt den jättebilligt. Jag vet inte om det är runt 249 men ni kommer få se här sen. Så här ser den ut. Den är supersnygg. Jag älskar glitter. Kolla här. Alltså, jag behöver en klocka. För den är super lång. Den är storlek 36, men jag älskar den. Kolla här. Sådär. Alltså den är jättebra. Alltså jag älskar sån här variant, liksom glittrande och lite mer bling. Och det är superbra pris med. Så glöm inte det. Gå in på Nelly så kommer ni se alla de här billiga outleten de har där. Så, nu har jag färdigt med min haul idag och det gick snabbt. Nästa gång så kanske vi visar lite mer annan variant av haul. Så ni får gärna kommentera, prenumerera på min kanal och även, jag kommer länka det här fina klänningen. Så jag tackar mig för idag och jag hoppas att ni har det jättebra. Hejdå!